Tjena Christer! Kul att du är tillbaks. Vi har två stycken. Women's Division. Autographs, Kiss Crush, Matt Relics, Shirt. Ja, lite blandat kan man få. Spännande. Okej. Okay. Nu öppnar de nya, det kan verka som. Japp. All right. Ska vi se vad vi kan få för skojsigt i detta. Ingen expert alls på detta. Så jag kommer egentligen bara visa korten. Är något speciale så lär jag ju reagera. Här är någon form av specialare. Stephanie McMahon. Kate Kelly. Nia Jax. Här är lite olika typer av kort faktiskt. Så det kan vara något special här utan att jag vet om det. Push. Hoarding. Ja, tror det bara var base. Riktigt proffsig öppning av mig. Och nummer två då. Number two coming up. Jag känner vi igen, det är lite dubbletter där. Nej, de här är nya. Oh, damn. Azuka. Ja, yeah, jag vet inte riktigt. Jag tror det var lite hits och så vidare. Men du har säkert kunskapen. Tack så mycket, Christer.